Tempen, de man bara satt in stångvapen där. Ja. Nej! Och där så slutar uppsamlingsfasen. Nu är det en massa svägglar som tycker jag. Jag har tagit bort det ganska högt. Ja. Jaha, de var döda. Ja, B-effekten kallar det. Bä. Men det är när alla går runt och ropar sitt lagnamn, men de går inte till varandra. Ja. Så blir de slaktade som får. Snyggt. Nästan.